Det är politisk turbulens i Storbritannien. Igår avgick både utrikesministern och Brexitministern i Storbritannien på grund av premiärministern Theresa Mays hantering av Brexitfrågan. Det politiska kaoset har lett till regeringsombildning och nya regeringen har suttit i krismöte här under morgonen. Vi har med oss Jona Källgren på plats i London utanför Downing Street. Jona, kan du berätta lite, vad är det senaste som har hänt nu? Ja, det senaste är att Theresa May har lett ett nytt kabinettmöte, med andra ord ett regeringsmöte, precis här bakom mig i Downing Street. Här såg vi tidigare under dagen ministrar gå in, de stannar in i några timmar och sen såg vi dem igen lämna mötet här. Theresa May försöker visa att nu fortsätter business as usual. Med andra ord, trots att de här två tunga, viktiga ministrarna avgick igår så fortsätter hon behålla makten, hon fortsätter att kontrollera sin regering och hon fortsätter vara ledaren för det här landet. Det är det hon ville bevisa. Downing Street twittrade ut en bild på det här mötet där de uppenbart försökte göra så mycket de kunde för att få det att se vanligt ut. Och man sa, vi har haft ett bra möte och vi fortsätter att arbeta för landet och nu hoppas vi även att det går bra för Englands fotbollsspelare imorgon. Så vanligt, som en vanlig arbetsdag försökte de få det att se ut. Om man inte hänger med i all bakgrund till det här så kommer vi gå igenom det om en liten stund. Men först undrar jag, vad säger britterna själva om allt det som händer politiskt i landet just nu? Ja, om det är svårt för er att hänga med så är det faktiskt ganska svårt för britter också att hänga med i alla vändor som det här har tagit under de senaste två åren sedan Storbritannien röstade för att lämna EU. Men vad man kan säga lite generellt sett är att både de som är för Brexit och emot Brexit tycker att det är underligt och nästan upprörande att regeringen själva inte har kommit fram till en gemensam ståndpunkt, utan två år efter att man röstade igenom Brexit så är regeringen fortfarande så oense, den här regeringen som ändå ska leda landet än i Brexit. Jag pratade tidigare idag med några engelsmän och engelskvinnor här i London och vi kan väl höra lite vad de hade att säga. We're reporting that there's chaos in the UK, at least in the government circles. What do you think about everything that is going on? I think it's a bit crazy. I think everyone in the country just needs a clear answer of what's going on. All very exciting, good fun, and with a bit of luck, there'll be a general election. I think Theresa May needs to step down. I think we need to call another general election. And I think, hopefully, Labour would come into power and rule it a lot better than it's currently being ruled anyway. So that's what you hope, but do you think it's likely to happen? No. They'll probably wriggle out of it, as usual, but you never know, I'm hopeful. Do you think Theresa May can stay? I think she can. I think she's still got a... I think she still has some credibility. I think she's shown over the last 3 months anyway that she's a decent negotiator, and I think she can stay. It's going to be more difficult now after what happened yesterday, but I think she can still stay. Ja, som ni hörde, olika meningar där. Vissa som säger att Theresa May bör avgå nu direkt och vi bör hålla ett nytt val, och andra som säger att nej, hon kan fortsätta, hon gör ett någorlunda bra jobb. Så skiljer sig meningarna även här i London, där faktiskt större delen av den här staden röstade för att stanna i EU.